Hörrni, flickor, nu ska vi ta och försöka med något som heter att hålla tungan rätt i mun, va? Det går till så här för att jag säger för er till exempel 3 trätallrikar. Och sen ska ni säga det så många gånger ni kan utan att säga fel. Får vi se hur länge och hur många gånger ni kan säga det. Titta, om du säger efter mig, nu säger du så här. 3 trätallrikar, 3 trätallrikar, 3 trätallrikar. Säg det då för att höra lugn. 3 trätallrikar, 3 trätallrikar, 3 trätallrikar, 3 trätallrikar. Ja, det är svårt. Ja, men så ser jag. Flyg, fula, fluga, flyg. Och den fula flugan flög. Flyg, fula, fluga, flyg. Och den fula flugan flög. Flyg, fula, fluga, flyg. Och den fula flugan flög. Ja, men den här är svår att titta. 6 laxar i en laxask. 6 laxar i en laxask. 6 laxar i en laxask. Kan du säga det? 6 laxar i en laxask. 6 laxar i en laxask. 6 laxar i en laxask. 6 laxar. Ja, det är inte så lätt. Men det här då. Så att säga. Packa pappas kappsäck. Packa pappas kappsäck. Packa pappas kappsäck. Packa pappas kappsäck. Det sa ju inte med detsamma. Och titta. 7 sjösjuka sjuksköterskor sköter en sjösjuk. 7 sjösjuka sjuksköterskor sköter en sjösjuk. Kan du säga det? 7 sjösjuka sjuksköterskor sköter en sjösjuk. 7 sjösjuka sjuksköterskor. Men kan du säga den här då? Ja. 1 pepparkorn i mors kopparpanna ända till 20 utan att hämta andan. 1 pepparkorn i mors kopparpanna. Ska jag inte säga 2 pepparkorn i mors kopparpanna? Jo då. Ja. Inte, ända till 20. Och hålla andan hela tiden. Ja. På ett andedrag. Ja, då ska jag försöka. Då börjar jag nu utan skyddsnät. Nu börjar jag. 1 pepparkorn i morskopparpanna, 2 pepparkorn i morskopparpanna, 3 pepparkorn i morskopparpanna, 4 pepparkorn i morskopparpanna, 5 pepparkorn. Så säger den här, fisken på disken och duken på bordet. Den är lätt om man säger den fort förstås. Ja. Fisken på disken och duken på bordet, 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 fisken på disken och duken på bordet. Nej, det är så fel där, det hörde jag nog.